Tja allihopa, välkommen till en ny video till Labino TV, Reactions TV. Jag hoppas ni mår bra idag folket. Välkommen till en ny video till kanalen. Som sagt, det är så att välkommen till en ny video. Vi ska reagera till något helt nytt. Vi ska reagera till Antoine släppte en låt som heter Marbella. Jag fick fett mycket DM som att jag ska reagera på hans låt och kolla på den, checka. Och jag har inte hört den här låten än från Antoine faktiskt. Alltså jag har inte kollat på den än. Så jag tänkte vi ska gå in och reagera på den faktiskt. Gå in och checka den. Vad Antoine har att leverera. Så i alla fall, om ni är ny till kanalen, glöm inte prenumerera. Om ni inte gjort det än, gör det nu så missar ni inget som kommer. Och likea videon. Och vad heter den? Slå på ringklockan. Så kör vi direkt in i videon. Till Antoine Marbella. Har inte lyssnat på den än. Som sagt, det var senast jag lyssnade på Antoine. Det var alltså då när jag reagerade till honom. Det måste ha varit, tror jag, hans förra album. Den där jag glömmer vad den heter. Men Layla's World, ja. Layla's World, det var där jag reagerade till honom sen mer. Jag tror inte han har släppt mer musik. Men här är han tillbaka, så vi får lyssna. Sociala medier i beskrivningen. Den här delen låter lite som Draylos låt, den här Plug Talk. Det påminner lite om den faktiskt. Jag ska inte ljuga. Alltså själva introt på Antoines låt här. Alltså legit, det låter som Draylos, alltså den här Plug Talk, ni vet den där låten i hans album, den Priceless. Det låter lite som den på början. Vill du veta vad jag har att säga? I wanna fuck you till the morning. Vill du följa med mig till Marbella? Nej, det var vidare, aldrig boring. Dansa på mig. Hon sa du är den enda som får mig. Okej, jag tror han rappar om en tjej, Antoine. Han går in på love stories och sånt. Han har en guzz, folket. Antoine har en tjej. Jag vet Instagram story, men där en guzz sålde Antoines kläder. Alltså så, förstår ni, hans t-shirt, hans merch eller något sånt. Kan det vara en tjej? Jag vet inte, men det var riktigt fyllt av henne faktiskt. Men jag vet inte om det var sant eller inte sant, men jag såg det på Insta-sida ute, så jag vet inte. Jorden slutade snurra när jag såg dig. Du vet jag kan ta hand om dig, så låt mig. Oh my god, hon gör mig dum. Hon har en kropp som gör mig stum. Habibti, du är med mig, du är säker på bollen. Hon öppnade på dörren, hon förvandlade ett rum. Jag älskar när du rör dig som... Hon öppnade på dörren, hon förvandlade ett rum. Shit. Hon faller verkligen i Antoines ögon. Du rör dig, hon sa jag gör det bara för dig. Kom och förstör mig, men jag vill veta. Är det här på riktigt eller spelar du? För jag pallar inte mera. Vill du veta vad jag har att säga? I wanna fuck you till the morning. Vill du följa med mig till Marbella? Nej, det var vidare, aldrig boring. Dansa på mig. Hon sa du är den enda som får mig. Jorden slutade snurra när jag såg dig. Du vet jag kan ta hand om dig, så låt mig. Hon är bad. Hon ger mig tack. Alltså, den här låten var faktiskt dedikerad till hans tjej. Den här låten handlar om kärlek. Om jag ska säga det rent ut exakt, förstår ni vad jag menar? Och ni som är döva, som inte förstår, jag vet inte, men jag ska förklara för er. Den här låten är rent ut kärlek dedikerad till en tjej. Om Antoine har en tjej eller om han på låtsas pratar om en tjej, jag vet inte, men dedikerad till en tjej. Den här låten, 100%. Baby, säg bara till om du vill talk, behöver du någonting, jag kommer kvar till henne. Dance for me. Hon vet exakt vad hon gör. Jag sa till henne, du är min natt, du kan få allt, men jag har redan fucking sagt vad hon är.
vet vad jag har att säga. I wanna fuck you till the morning. Vill du följa med mig till Marbella? Nej, det var vidare, aldrig boring. Dansa på mig. Hon sa du är den enda som får mig. Jorden slutar snurra när jag såg dig. Du vet jag kan ta hand om dig, så låt mig. Alltså jag gillar hans melodi på den här låten, förstår ni? Hans melodi på den här låten är sjuk. Riktigt fet melodi. Jag gillar beatet faktiskt, beatet är fet. Det påminner lite om Draylos beat, den där Plug Talk som sagt. Men det, jag vet inte fan, det är typ samma melodier eller något. Ja folket, Antoine är kär. Antoine är kär. Han är ihop med en tjej och dedikerar en låt till en tjej, folket. Där har ni det. I alla fall, vi måste lämna en like här, för jag tycker låten var fet alltså. Liksom lite kärlek och sånt, så om ni är på G med en tjej, jag garanterar er, ni måste sätta på den här låten och lyssna på den tillsammans. Det var sjuk av Antoine. I alla fall, shoutout till han och shoutout till en tjej som sagt, som han har gjort låten till. Hoppas jag tror de går ut offentligt att de är kära och sånt, förstår ni vad jag menar, folket? Antoine vill ha det lite privat. Så nej, det går inte. Jag hade inte heller gjort samma, alltså så, förstår ni vad jag menar? När man är känd, man vill inte sätta ut allt offentligt. Så jag tror inte man vet inte vem han säger, men ja. Så folket, in och checka hans låt i alla fall. Marbella, väldigt sjuk låt. Väldigt feta melodier, väldigt feta rader. Som sagt, dedikerat till en tjej. Den här låten är 100%. För han rappar om henne, han rappar om en tjej, han rappar om kärlek. Så jag tror det är dedikerat till en tjej, den här låten. Så, men det var fett, den var riktigt bra. Jag tycker om den. Sköna melodier, sköna rader. Riktigt fett. Så jag garanterar, gå in och checka den. Gå in och checka den nu, väldigt sjuk. Jag ska lägga 1 av 10. Jag ger den en stark 8 faktiskt. Den var sjuk, den var fett. Så gå in och kolla på den, kommer finnas länk i beskrivningen till den. Hoppas ni har kollat på videon från början tills nu, om ni har gjort det. 100% är ni. Likea videon också. Prenumerera. Om inte ni har gjort det, gör det nu. Låt oss toucha 5k, så är vi klara. Så hörs vi i nästa video. Se till att jag ska reagera på vilka artister som helst. Så skriv i kommentarsfältet. Den som får flest röster, jag reagerar till den. Så hörs vi i nästa video. Peace.